Där kommer det ut olja. Det kan ju vara att den där tanken är något helt annat också. Vart tar oljan vägen då? Där inne dit. Och så får man suga ur det där med den. Kan det vara så? Jag vet inte. Jag tror det. Jag tror man får göra det som en... Sitter ni på där på något sätt? Brinner ner där tror jag.